Då är det ett målsägande förhör med Ali Amouri, advokaten Massi Fritz. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, jag vet att det här är svårt för dig. Men du har ju hört din syster lämna uppgifter. Tycker du att de uppgifterna stämmer överens med den bild du har av familjens mående? Ja. Jag har levt varenda sekund så det stämmer. Vad sa du? Jag har levt varenda sekund så det stämmer. Stämmer det också det hon sa om dig? Att du har svårt att prata om det här som har hänt Mohammed? Jag vill bara lite bakgrundskunskap. Liksom. Vår kultur är byggt, jag kom från en kultur, vi är byggt på att pappa försörjer hela familjen och det är han som var äldst och han försörjer oss. Jag kommer strax efter. Jag har inte sagt, jag har inte pratat, jag har inte erkänt att jag mår dåligt för att jag måste ta hand om de andra. Jag är den som kommer näst. Jag har inte tid för att ta hand om mig själv när de lider. Så när de är bra så kommer jag ta hand om mig själv. När jag ser att de andra är bra. Ser mamma och pappa, som vi börjar med dem, deras lidande ut enligt dig? Ja. Det är väldigt svårt att se dem. De vill verkligen vara förebild. De vill visa oss. Men Det är väldigt jobbigt att se dem när de lider av någonting. Jag kan inte göra någonting. Jag kan inte hjälpa. Jag kan inte vara där för dem. Och det är det som känns väldigt jobbigt. Liksom. Mm. Hur tycker du att mammas och pappas mående är i förhållande till varandra? Mår mamma och pappa lika dåligt eller är det någon som mår lite bättre än den andra eller starkare än den andra? Man agerar på olika sätt, men alltså, båda mår dåligt. Men min mamma är av den typen som är oftast tyst. Hon säger inte så mycket. Pappa pratar. Så jag menar, aggressionen är lite olika hos båda två för att pappa börjar. Alltså, pappa pratar ut. Mamma gör inte det. Men definitivt de båda mår dåligt. Liksom. Mm. De här panikångestattackerna som när de händer mamma så ligger hon kan inte göra någonting. Mm. Hur länge har din mamma haft det? Ja, det är sen efter händelsen. Ja. Har hon det fortfarande idag? Ja. Mm. Hur ofta kommer de? Hon medicineras fortfarande så hon tar lite mediciner lite då och då för att dämpa ner. Mm. Men hon kan inte, alltså när det blir över aggression liksom, hon blir för ledsen eller sådär så... Hon klarar inte av sig liksom. Då får hon de här attackerna mest. Och du säger att du har ett ansvar för familjen efter pappa. Men berätta då, hur ser ditt lidande ut och hur har det sett ut de här nästan 16 åren? Precis när vi flyttade, pappa då hade stängt ner sin butik. Självklart har vi familjen runt omkring oss och vi har stöd, men återigen, i en av våra kulturer, vi ber aldrig någon om hjälp. Vi försöker klara oss på egen hand. Vi gör allting i vår makt för att kunna klara oss. Nu pratar jag inte bara om den ekonomiska biten, utan jag pratar även om den, alltså, om psykiska biten. Vi pratar mycket med varandra för att kunna må bra. Och det kändes som att den ansvaret låg mest på mig. Jag tog i och för sig den ekonomiska biten för till en stor del, men jag hade den här rollen att se till att allting går runt i den här familjen. För att, Och hur gjorde du då? Du ger oss några exempel bara. Jag sökte direkt jobb efter. Och sen medan jag gick på gymnasiet. Från att när jag gick i Linköping, jag tror att jag lämnade Linköping när jag gick i första ring. Jag hade inte gått från skolan en enda timme. När jag kom till Stockholm så var det alltid... Jag var inte en eftermiddag i skolan för att jag var tvungen att hinna med jobb. För att försörja familjen. Det är inte så att det är ett måste för mig. Alltså, men Nej. Det kändes som att jag
måste göra det. Men det är ingen som har tvingat mig till att göra det på något sätt. Utan Nej. Det kändes bara som att det är en plikt. Mm. Men beskriv för oss dina symptom och ditt mående. Du har möjlighet att berätta för oss här idag hur det har sett ut. Jag vill helst inte snacka om... Alltså jag menar, jag pratar helst inte om det som har hänt. Nej. Som sagt, jag fokuserar på att familjen ska rulla och må bra. Och det känns, när vi pratar om det här, då känns det som att jag är svag på något sätt. Och jag vill inte visa mig själv svag. Du vill inte visa dig svag? Nej. Men inombords måste du ju ändå känna väldigt mycket, föreställer jag mig. Ja, men jag har lyckats dämpa bort det. Jag har lyckats att ignorera de här känslorna. Mm. Ingen känsla. Ja, har du någonting att säga om Hussein, hans mående? Jag kommer ihåg från första dagen när det hände. Jag fick reda på det här när jag satt i skolan. Jag hade någon första provet i webbdesign, tror jag. Om jag kommer ihåg rätt. Sen får jag reda på... Av någon som kommer in sent till klassen och någon kompis elev. Att det har hänt någonting i Linköping, centrala Linköping. Sen började min telefon ringa. Jag tror att det var min farbror som ringde mig. Så jag svarar på samtalen och säger, var är du? Jag säger att jag är i skolan. Jag har snackat med mina föräldrar, vet du vart din pappa är? Jag bara, nej. Han bara, åk till sjukhuset för att han sitter där. Jag vet ingenting vad som har hänt. Så jag går fram till läraren och säger att... Jag tror att den här killen som de snackar om här i klassen, jag tror att han tillhör oss. Han tillhör sa du det till läraren? Jag sa det till läraren. Jag gick därifrån skolan direkt. Så jag blev skjutsad av en vän till sjukhuset. Jag tror alltså, när jag kom fram så var alla redan där. Hela familjen satt där. Kommer sjuksköterskan fram till mig. Hon, så, alltså hon vet vad som har hänt, hon vet vad jag går igenom och allting, men hon rycker fram ett glas vatten till mig och säger hon, här, ta glas vatten. Ta glas vatten och säger till henne, nej, det är inte jag som mår dåligt, det är min lillebror här. Mm. Det är han som håller på att falla omkull. Så jag ger honom vattnet. Och även sen den dagen känns det också som han är en av mina ansvarare. Jag måste ta hand om honom. Mm. Jag förstår. Men kan jag ställa frågan så här då? Har du mått psykiskt dåligt under alla de här åren som har varit? Ja. Det har du. Jag har vågat. Alltså, som jag säger, jag vill inte erkänna det. Du vill inte erkänna det, men du gör det här idag. Mm. Det är första gången du gör det. Mm. Jag förstår. Ja, tack. Jag stannar där. Advokaten Ritzer. Ja, mest för noggrannhetens skull och så ställer jag frågan till dig, Ali här. Har du fått någon ersättning från försäkringsbolag eller motsvarande? Nej, ingenting. Bra, tack. Då är förhöret avslutat och då får du flytta tillbaka igen.